på K-byggarena. Sportbladet Play som sänder all elitseriebandy. Lyxigt. Sverre kommer här då. Är det Spångberg igen som kommer i friläge? Ja. Och då har vi 1-0 för hemmalaget. Viktor Spångberg. Mortensson som så nära var på väg igenom där. Och där är det ju bra spelat. Hirvonen. Tillbaka till Enander som skickar den i mål. Och då har vi 2-0 till hemmalaget. Han tappar bollen. Kommer Bergström. Bergström skickar den snett inåt bakåt. Och då har vi 2-1. Slarvigt av IFK Motala som vill ha frislag och slutar i princip att spela. Kör fast själva lite grann. Mm. Nu ser ni Sius. Ja, nu är det livsfarligt här för Motala-gänget. Och Altonen gör mål. Eller Altonen gör mål. Det blir straff. Det är en finsk duell då. Heinonen mot Altonen. Vem ska vinna det här? Ska vi kvittera? Ska det vara kvitterat på K-bygg Arena? Det blir det. 2-2. Heinonen. Heger. Mycket fint spelat till Mäte. Och Mäte serverar Heinonen. Och då har vi Sirius ledning. Vi har alltså. Alltså skickar den ut. Torén som har varit bra i den första halvleken. Vilken boll till speciella målskytten Mortensson som gör 2-4. Bollen som vi vet vaknar ganska så sent. Inte bara i matcherna. Det är mål! Det är Heger som skickar 2-5 i mellan benen på Altonen. Kristoffer i Ryssland när du var Nej, uppe. Jag hade honom i Sandviken. Fantastisk målspruta. Ja, och jag läste något på... Nu är Bergström, vänder och vrider Bergström! Och då har vi det där viktiga målet, 3-6. Elias Gillgren, men det är ju inte så många Motala-spelare med. Det är ju 2-7, nu är det 3-7, 4-7. Viktor Spångberg, ska han få ut någonting? Han skjuter, Andersson räddar. Bra anfall Motala. Och det är inte sluten! Utan Viktor Spångberg skickar den i slottet ståendes Elias Gillgren som gör det viktiga 4-6. Se på sekretariatet. 2:30. 2,5 minuts tillägg Magnus. Mm. Bollen in. Lund skjuter i mål! Blivit kraftig, alltså muskulös Söderberg också. Han lagt på sig lite goda muskler. Kommer bollen in, Motala och jagar 6-6 och skjuter Hulthammar. Det är mål för Motala och Sirius blir... Ja, Motala trycker dit den där bollen. Vilken boll fram till Heinonen som tappar den lite grann och då har vi straff för Sirius i andra andetaget. Vilka situationer och vilka nerver det är nu här på K-bygg Arena. Heinonen mot Altonen. Och Altonen räddar! Blir det tur! Och det vill Sirius ha straff igen. Seppenen första skjut. Seppenen skjuter inte utan det är Florén och det är mål! Filip Florén skickar 7-6 i mål. Det är bollen. Hans Haraldsson. In i straffområdet. Var hamnar den någonstans? Den hamnar där i Mäte. Oh, det är ju oerhört nära. Bergström in. Matchen är slut. IFK Motala vinner sin andra match för den här säsongen mot Sirius. Med 7-6.